まあ、テラス席。はい、väldigt nära varandra. Jag såg att de släppte en uppdatering nyss. Mm. Vad har de gjort? Ett datacenter i Atlanta bara. Typ lagt in. Mos är för fan global elite. De har ju gjort rätt mycket. Mos, du kan köpa den här global elite-jackan. Ja. Ja, det finns en jacka som du kan köpa, som du bara får köpa om du är global elite. Från Darken. Hapes har den. Har du mos? Nej, jag har inte. 2000 spänn, fan det var. Ja, det är fan var. Det är två. Ja, för att ditt jävla märke på ena axeln som man kan sätta dit själv. Ja, jag har lätt köpt några som är väldigt global. Jag har varit global, men shit ain't worth. Mos, du får care om att det är global så jag kan köpa en jacka. Oh, it's so fucking är det vinterjackan och sommarjacka? Jag har varit en annan rank. Jag tror det var en vanlig vindjacka, tror jag. Jag har varit global. Global Extreme har jag varit. Global Extreme. Jag har varit i Wooden 69. Legendary Master Gold. Master Global Extreme har jag varit. Jag har väl bara minion. Va? Det är ju MN för fan. Jag har faktiskt gjort en resa som jag inte tror att ni har gjort. Från Sigurd till Global. Det suker. Då har du fram till början med en he.
You here? Han besökte Ryssland. Min pappas kompisar lurade min farsa när de skulle åka till Ryssland och sa att han behövde... För de skulle bo tillsammans, två killar på ett, i ett hotellrum. Då sa hans kompisar att han behövde ett intyg att han inte var bög. Han gick på det. Asså? Ja. Vilken jävla bonde. Nej, han är min pappa. Han är ingen bonde. Men kolla, de fuskar ju. Den jävla du. Nej, det är bara 64 tick. Vad fuskar ju. Oj, vad de suger. Och den här snubben, man ska inte kunna sitta så. Fan vad fort jag går. Oh, jag måste byta. Fan vad skit. Hur gjorde jag det? Jag sköt i huvudet. Och då gick du. Nej, det var inget. Tror du för mycket, Robert? Dubben. Jag fuskar också. Ja, det vet vi alla att du gör. Har du inte... Så jävla fuskar. Men har du inte tagit en titt på Tradera-fusken? För Blocket-fusken börjar bli rätt så... gamla nu. Ja, jag har köpt Tradera-fusket. Tradera-fusket? Ja, jag köpte det innan idag. Man har bara uppe, man har uppe en viss Tradera-sajt samtidigt som man kör. Jag vill säga en sak innan vi börjar. Standard. Glöm inte att det är FF på. Va? FF? Glöm. Det är FF på. Friendly fire. Vi spelar MM alltså. Ja, det vet jag. Glöm inte det. Ibland glömmer jag det. Vi knivar inte heller. Nej, just det. Det fanns. Vi är live direkt. Ja, då kör vi. Jag kör B. Va? Men jag är ju redo på att kniva. Vill du ha mitt eller B? Du får B. Jag har kit som vanligt båge. Åh, man ser så mycket. Jag tog två topp mitt. Det mörka är ljus med 144 Hz. Hysch! En död CV. Denna Robby. Oj, oj, oj. Jävla dig. Vart kan jag vara inne i långhus? Åh, jävlar. Åh, jävligt lång ju. Men utanför B. Två lång. Du själv. Ja, jag vet. Han ville gärna att ni skulle veta att han var utanför B. Jag undrar om man stannar kvar där utanför porten. Eller om man drog. Jag får nog att jag måste höja min ljud lite. Det är bara att köra. Ah, men solken. Jag är helt boostad. Fan. Du kommer få svindel nu när du kör med 144. Jag har kört två games. Jag har fortfarande vänt mig. Vante. Låt mig se det. Jag kommer. Jag har hört att man kliver upp. Boosta. Boost. Jag går låga. Jag har. Skit. Jag flyger på typ 15. Jag är vit. Kom med. En trädet. Låga. Jag går ner mot midden. Träd. Han. Nice. Låga. En är på kotta, eller? Ja, han har sprungit på... Och en nedre nu kommer... Mitt. Ah, men fuck. Han går igenom portarna i mitten. Som en poddbot. Var det ett träd uppe i mitten? Ja, var ett träd. En jävla stålskuffa. Ja, det var ett träd. Ska vi ruscha någonstans eller? Jag tänkte gå låga mörka igen. Nej, jag köpte fel. Fan med det. Så är det växt upp ett träd i mörka. Han är uppe i mitten. Han får flasha ner. Nej, låt. Ja. Jag letar vapen en del. En till lång. Två HP på lång med bomb. Bomb med lång, två HP. En tinka topp med. Robert, du kommer bak. Död. Kommer ju planta A nu, krabba.
ligger det bakom någonstans? Ump på lång. I blåa låda. Ah, som missar. Nej, jag träffar. Var är han? Var är han? Han är dinkad. Tappan. Han var... Han är där. Bra, Robert. Sista två HP, Robert. Nu frågar han var han är. Be my eyes, Plix. Var är han? Ta håll bomb. Vad sätter? Alltså, det kommer jag ju aldrig hinna. Men alltså, vad är det för idiot? Han var sett det. Terrorists win. Ja, jag får en. Nu är riktiga bots. Fucking pullbot timer. Ja, men då vinner vi. Jag droppat den någon. Nej, det är lönt. Vad kitt när de mos har bakit. Mos is the savior. I buy it. Tack för dansen. Varsågod. Tack för dansen. Ja, vi dansade lite i spawn. Oh, nice. Va? Mysigt. Oj, där var ett skott. De är en AB. Hör du något in i? Vad sa du? Hör du något in i mörka? Nej. Jävligt tyst alltså. En i T-spawn fortfarande. Jo, en är mörka. Jag lägger den. De smokar mid doors. En ute låda där. Kom, kom. Ja, ingen har gått ut, ingen har gått ut. På front top mid. Flashbang. Flashbang. Är den close av er? Jag håller bara här. Jag kan se vi killar. En suicide. De smokar CT. En i mitt dörren. Gå där. Top mid, top mid. Jävlar. Ingen ute, ingen ute. Okej. Akta CV. Han var top mid den bara. Lämna. Okej, en 7-hoppare. Han är jättebra. 7-hoppare, det här har du. Kör. På den här. Hej. Han. Nej. Nej. Det var lite så långt till höger. Han lade min han har HS på mig också. Nej, jag skulle haft han där. Panik på. En eko eller? Go. Vill du ha en picka eller? Jag har handlat kit. Ajajaj, det är inte bra. En piggelin. Fan är piggelin. Upp till höger mitt. En Xbox. AK, oh. Är bra. Den är min. Ja, oh, jag tar in en pick. Kan vara en ute mitt. Ja, det är han inte. Bra, är korta. Han är också AK eller? Wow. Minst en gång jag börjar. Korta, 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 korta. Nej, jag släpper benen. Han försöker upp korta. Ja. Han är upp på, säger vi. Han har kommit från lång med också. Du får gå med din M5 först. Jag har AK. Jaha. Vi trycker, trycker. En pit. Sitt på rampen, rampen. Sista pit. Ta det från där. Ta det. Men jag kan inte sitta där. Det var till mig. Vad fan, jag hade ju kit ju. Nej, jag fick det nu. Du sprang in med mig, nu har du kit. Men Robert, jag kan köpa AVP till någon annan vill ha. Ge mig en då. De måste ha. Han
Här, här. Ja, när jag sprang förbi bomben kollade jag om jag hade klippt och hade in. Nej, du fick den och spännade med sig. Då är ju rampen precis nedanför. Ja. Men Robert, när du kastar mollin mot väggen, sikta lite mer åt höger. All right. För att den landar liksom för korta panten nu. Flashby. Jag är nöjda. Ingen lång. Ingenting lång. Många är över ner. Den är nedåt. Jag pushat långa. Där satt han. Fy fan. Jag kan inte riktigt pika om de har lite poss alltså. Mitten. Ja, men jag får ta den ner. Incendiary out. Fick du andra ner? Oh, där mörker också en på sajt. Vad fan gör hon B för att måla och hata på en A? Vi ser det. Bomb has been planted. Bara ditt vapen va? Jag ser mig få ut någon bort. Badat två stycken. Var en. Terrorists win. 15 är hoppade på. Vi blir nollade pojkar. Nej. Får vi inte. Vi byter posta nästa runda. Ja. Jag kan hoppa från A till B. Här lägger lite pycke. Wasting time, let's go! Tack. Åh... Vad kul. Oj, där satt han. En ute mitt. 5-2 på lång. Jag har två stycken lång i alla fall. Kul, jag sist kvar två av. Ja, det så. Ja, ja. Ligga så många. Du behöver bara fyra skott. Var ligger raka? Ingenstans, tror jag. Deras händer. Så går av då. Nej, jag blir en B då. Räcker bara att köra en inne på B. Jag tror med det, vi kör en benen. Ja, jag har kit inne på B. En B, två mid eller? Bara smoka om det och sådär. Så ja, jag går. Nick. Flash long. Har vi någon? Mål och tar bort. Tror jag en orka. Skjult. De har smoker bort korta. En på långa. Damn son. Jag taggade honom för 22. Jag sitter ut på lången. Jag ställer så att mörkningen tar det. Nej, jag lägger honom. Han gjorde inte alls det. En ut i mitten. Ja, han är ut i mitt. Det ligger CT-smoke också. Den kommer hål eller porten. En CV kommer nu. Nedre eller något sånt. Jag går ner CT nu. En nedre. Blöj in bäng. Bara, bara. Ja. Fan! Det blir extremt irriterande här nu alltså. Vi blir ju råägda. Ja. Jag måste leta efter mig här.
av streamen vid det här laget, va? Nej. Jävlar vad rädd jag blev. Laddade jag om det? Han hade en M4. Ja, ska vi ju på. Köp. Kan nog lägga en. Jag har 80% kev. Jag väntar inte lönt på datorn. Helt faktiskt WordPress. Kör. Kev är ju nice, man. Helmet är skit. Nej, sant. Ja, där. Ta han och sin jävla scout alltså. Det är andra. Ja. Jag tror de är inne B. Hej ni. Ja. Planta B. 92, kom igen. Det är svårt att tro på alla de här som är. Ja, bara köpa då. Boosta mig i CV. Jag tycker det luktar konstigt. Jag tycker att alla träffar igenom min. Men det här kickback. Nej, skit med, skit i det. Det är långt. Flashback. Smoke. Akta CV nu. Flashback. Lång. Ännu på CV. Avväxt på lång. En är mörka. En Xbox. Deploying flashback. Släppa långhus. Va? Ja, en till där. En till lång. En CV. AVP. Tappen. Lika lång. Där var han. Jävla CP. Han väntar. En är där uppe med AV. Kukspel. Nej, det var mörker. Kommer nu. Det är på B. Det är på B. Och en på A. Sista är på A. Och så buggar han ut och lägger en tap. Ja, en små AWP liksom. Ja. Alltså, vad är det de tycker? Allt. Let's get this done. Jag krossar alltså alla på sig. En mitten av. Bra, bra. Sista CV. Han mot trappen. Flashbang. Frambak. Kittar bara
Och så puttar du ner mig. What the fuck? Aha, så skojar jag. Har inte du spelat 1.6 när alla sa att jag har kill bomben från bomben? Ja, jag har kill. Tinny fixar rundan. Ja, många nice. 4. Jag fick en. Alltså jag deppade. jag kom i alla fall från ATB. Jag måste ju vara liten i lås. Erik, boosta mig i CV. Fera. Bara för att du är snabb. Smaka mitt. We're wasting time. Let's go down smoke. Bra. Kan inte ens komma upp. Det tog lite längre tid än förväntat. Så låga mörka. Jag är helt vit. Alltså! En kan vara ute på middag. Alltså han är mort alltså. Han är lycklig. Den ser vi uppe i trappen. Uppe som fan. Död bär. Nej, spamsen. En var nere. Ser vi upp på. En. Ja, en i alla fall. Åh, en sista lång. Jag får bygg. Nej, han var topplång. Han springer mot A. Kort lång. Den kan vara öppen. Vatten. Jag kommer. Jag lägger flashbang. Fucking headshot. Nice, bamsen. Boom. Nej! Jag kit. Tack. Jag fan målar upp henne en träff. Bamsen låg fan ett kit där ju. Höger nu. Hoppar ni en fura? Jag kan hoppa den. En fura. Jämnen. Tack så mycket. Någon tur min av. Han har inte pratat om att man kan spraya. Jag hänger med att jag vill ha mig. Bring in en nade. Akta back. Vad var den? Det är ute bil, en ute bil. Det var inget. Vi får den här big box. Jag hade flera i golvet. Snipp på oss. Flashar över nu. Dör. Ligg och avskeda in den. Fortplatta. Jag tar av, kom igen. Det är ändå en annan, för jag tar av den. Jag kan droppa allt utom AK. Ja, jag vill ha AK. Jag får akorna med om du vill. Jag har ganska snyggt tjocka. Det är lugnt, vem vill ha den? Jag tar gärna en av dig. Jag kan lägga sköt om du vill ha. Ja, lägg den för. Tack. Good mate. Let's go, let's go! Let's go. Smokar Xbox. Smoke! Smokar. Throwing fire. Är ni förbi en? Alltså, han är helt sjuk. Han skjuter bara ut. Jag vet. Och fan, skit i vilket. Laying down smoke. Deploying decoy. Throwing smoke. En CV. Ganska bäst. Han var en till lång. Jag flash, CV. Fitta, en dubbel dörren upp CV. Alltså, himla.
Immortal är ju fan inte trolig. De kan gå in Arne. En uppe på A-site. Fuck, han var uppe mitt. Next. Shit, vad beredd det blev. Tack till A-site. Va? Ja, jag vet. Han fuskar. Let's report, since it's MM. How do we do this? Immortal. Fan. Fire in the hole! Spara precis när de är hemma. Då kör du på dem. Han är på sajten. Ja, jag ser det. Han droppar och ser det, va? Springer upp och tittar på mig, ser vi, fast jag har bara gömt mig och sen så går han upp och one-shotar mig. Ja, jag har inte ens se han ute på lången. I'm the biggest shitter in all of Europe. Ja, vi får väl ta det efter sen nu. Först kan vi vinna, men jag vet fan om legit alltså. Tänk långt som inte. Tungt över. Bomb i mot B-sidan. Ja, jag kommer ut av dem då. En är topp med. En till C. Ja, de här är topp med. Jag backar ju. Ja. Akta ner då alltså. Ja. Han är på. Bomben ligger. Nice. Mortal är på. Akta. One shot, one shot, one shot. Alltså, det där var ju fys. Bam, bam, så du skruvar över såkaren. Så du? Du skruvar över såkaren där det var såhär igel och jag borde väl liksom vara, vad vet du, DMG. Då hade det varit coolt. Det hade varit coolt, grabbar. Kör långa då. Var lite positiv, man. Let us go. Decoy. Flamingo flashback. Flashback. Ja, så nice. Ställa fram. Ah. Jävlar, vad fan är det jag fick där? Två. Bakom. Det där som bara springer upp liksom, de skiter i om man så håller bakom mig inte. Nu har jag själv kvar, what the fuck. Det var två långt tror jag. Det är en setespån alltså. Han dör man inte. Win. 58 i 5, 22, 16 i 2. Nej, fan, han tar kul att komma upp i röra på så fort. Bara bara kvar. Sprang hela tiden. Ja, men jag tänkte bara att ingen hörde han och såg någonting bort. Smakt ut. Ja. Ja. We will defeat the veterans. Ja, det tror jag så gör det hemma mig. Akta låga. Du kan inne, så vi. Helt vid oss. Den sitter till höger. Den sitter bakom lådan. Inte ett skott, så fan. Vad springer ut för det? Immortal förbi dig i smoken. Ja. Ja. De
Ja, vi har en eko runda på oss, sen tar vi allt då. Nej, jag är efter det här. Jag ska duscha, sen ska jag äta lite och sen ska jag skjuta den här. Jag ska bara hoppa in bakom det. Åh, tack. Jag hade ett HP. Ett HP hade jag efter den där. En till i mitt bot. Taggad. Då är vi backa här, va? Ni backa. Ja. I. Smokar han mitt i den där fittan. Var han chokar? På lång. In till vänster. Ja, nu har han gått till vänster. Kuken. Stängde mig själv lite där, jag hoppade ner pitten just och så sa du vi vände. Mm. Jag smakar Xbox, gå där om det. Jag tänkte jag skulle försöka köra upp mitt. Bomba länge. Död på. Smoken var ju korta. Nej, va? De är inte så långa. En på Oslo. Oj, fuck. Sorry. Dödat honom. Han kan ha gått T-spawn i så fall. Insight. Ja, jag får inte greppa om hans huvud. Kommer. Mitten. De är på A och short. Ta och kylja två HP alltså. Ta lugnt, sin i Rachel och quitta. Fan, Robert. Nej. Ja. Köpte upp allting. Jag var inne och blev skjuten av en jävla mag 7, asså. Det är en runda kvar ju. Och då en runda, det är 11 runder kvar. Sant. Ni klara eller? Nej, Robert, vi hade flera runder kvar. Ja, det är lika bra. Oj, det var fel bot. Det var inte rätt, nu är det för sent. Inte Volta. Volta för en timeout. Det är så Nicky. Close. Jag är lite som fan. De får springa igenom hela mitten. Ta bort det. En är uppe topp. Eller topp. Nej, helvete! Han dör. Kör nu. Jag vet. Han fick nästan ace, han fick 4 va? Det var jättekul att spela med er pojkar. Ja, det var skitkul. Ja, nu är det dags att duscha. Jag måste söka nytt alltså. Jag ska inte vara med mig. Vars fem supremes. Där jag ska sova också, för klockan är jätte, fan. Har vi vunnit något game idag alltså? Vad sa du? Har vi vunnit något game idag? Sjukt irriterande att gå och lägga sig när man inte har vunnit något. Jag tror inte vi har vunnit något. Jag förlorade till och med den av Mosley efter då. Skam ju. Så jag har inte vunnit något idag.